Detta är alltså bilder på ett, vad man kallar det, kärhov. Där fartygen kom in och lastade kära. 35 000 tunnor exporterades härifrån. Om man går upp här och tittar ifrån ovan, så här kommer alltså stockarna in. Man bygger sådana här kärbränningsplatser. Och sen så gör kärran i ordning. Och ut till sjön. Fantastiska modeller. Och här är alltså en äkta kärtunna. Så som den såg ut.